ju sota nu då. Ja. Nu kommer det. Ska stjärna. Ja, nu känns det gud. Oj. Hej. Patrik. Hej. Malin. Hej. Hej. Så vi tar oss upp på den här balkongen, för vi har inte så mycket tid. Och vi bara liksom kör här. Det är så härligt på den här tankgängen. Och så vi kan visa oss då. Yes. Lägg han upp. Hello.